Alla är ju inte militärer som vi har hört tidigare som har jobbat här. Lennart Karlsson som sitter bredvid mig här. Han har varit på I-17 i 43 år. Mm. Ja, det stämmer. Hur känns det idag? Ja, det är inte blandade känslor, vad säger jag. Men det är ju inget att göra åt. Det är lite av feststämningen och det är lite vemodigt också. Ja, det är det. Det är det. Det får man nog erkänna. Du har ett halvår kvar till pensionen. Ja, jag vet inte hur det går. Jag har blivit erbjuden en del jobb, men jag har inte accepterat något av dem på grund av mina av medicinska skäl. Men jag hoppas att det löser sig. Du började som bagare här. Ja, 1949 började jag. Och sen var jag bagare i cirka 20 år innan jag blev allergisk mot mjöl. Det är ju inte bra när man är bagare. Det är ingen vidare. Nej, så jag blev omplacerad och kom ut på skjutfältet på Bulid. Skötte om det en 9 år cirka, ja. Du är duktig på att träffa? Ja, jag sköt inte direkt. Jag skulle se till de andra så att de sköt på rätt ställe så att säga. Men sedan var jag lite grann ute och rist i mobiliseringsförråd. Men sista tiden, 12 år, har jag varit i livsmedelsförrådet. Sköt om det. Och det har jag trivts bra med. När man har varit så länge på I-17 eller på en arbetsplats överhuvudtaget så inträffar det ju en del speciella händelser. Var någonting som du hade att berätta här. Vad är det för något? Ja, det är nu man sitter här och ser den här fina musikkåren. Vi hade ju också musikkår på regementet då. De brukade öva utanför vårat bagerifönster. Och då skymde ju utsikten och sådär. Och det var ju lite, skulle göra något spratt vid dem. Och då fann bagarmästaren på det att de stod så nära. Och vi hade en stor fläkt i väggen. Och den startade vi och så strödde på lite mjöl där. Så blåste det rätt ut bak på dem. Och då flyttade han sig framåt lite grann undan för undan. Så där och det hade ju väldigt roligt att ha. Det var en vit musik då, ja. Kanske? Ja, det blir det faktiskt, ja.